Längden. Thank you.
Ödmjuk du. Jag tror att jag gör så. År 1959 byggde Arvidsjaurs revir Domänverket denna anordning. Hela domänstyrelsen skulle nämligen komma på exkursion till skogen här på Reivoreservatet. Man hade kommenderat hit revirets fastanställda personal för att bygga spången över myren så att herrarna kunde gå torrskodda i lågskor hit. Samt bygga borden, bänkarna och köksbyggnaden norr om bäcken. Man hade skaffat sig 3 backar öl och grep ner i myren för kalaset. Och så skulle man bjuda på förfriskningar här. Dessutom hade man lejt några fina damer från Arvidsjaur som skulle koka kaffe och laga maten samt servera. Men ack och ve, domänstyrelsen ändrade sina planer och kom aldrig hit. Varför hela detta bygge var förgäves? Här är det nog här. Nej. Här har vi ett tak. Det där ramlar ner som att det är stockarna där i väggen lite. Ja, de blir mitt. Thank you.